cannot feel it. Hej och välkomna till Börje i vildmarken. Det är programmet när jag visar er hur ni överlever i vildmarken. Detta är alltså början på säsongen. Och nej, jag är inte ute i vildmarken än. Jag stod bara och filmade vid ett fönster. Men att vara ute i vildmarken är inte det första steget att ta sig ut i vildmarken. Det är nämligen packning. Här har vi en slädhund som vi kanske kan ta med oss. Kom nu slädhund. Nej, han kommer säkert bara frysa ballen av sig där ute. Ja. Det här som ni ser här är en kattjävel. En kattjävel är jätteviktig att ta med sig ut i vildmarken. Så den kan attackera läskiga älgar och sånt. Om det blir läskigt och mörkt. Jag skiter i det här, jag klarar mig själv! Hörde du det, kattjävel? Jag klarar mig utan dig! Patetiska nolla! Du är klen! Det är allt du är! Du vet ingenting om vildmarken! Hörde du det också, slädhund? Du äcklar mig! Jag lämnar det här nu, lilla bög! Packning, packning, packning. Kanske... Här är en annan kattjävel som man kanske kan ta med. Han var också för fjollig. Han kan inte hjälpa mig i vildmarken. Skit i honom. Okej. Jag har nog med packning nu. Mina händer! De ska jaga älg med! Nu är vi redo för vildmarken, pojkar! Kom nu! Vi ger oss ut! Kom ihåg att man alltid måste ha med sig en pinne eller någonting om det blir farligt. Jag skiter i det, nu går jag. Låt mig se här. Skott, skott, gräv, gräv. Och kom ihåg barn, det här är bara för proffs. Så käk inte hemma. Förlåt, jag förväxlade med ett annat program som inte Fråga Börje som jag har. Men... Ja, det här är ju för att visa er hur man överlever i vildmarken, så ni kan gärna försöka det hemma. Se barn, där har vi is. Där kan ni tälta på. Vad säger jag? Jag måste få mig undan för de här stugorna och sånt. Civilisationen, fan ta dig stuga! För du håller mig inlåst i hela mitt liv. Fan ta dig! Okej, nu fortsätter vi. Jag ska nu bege mig till ett ställe i vildmarken där ingen kan se mig och höra min offer skrika! Jag menar, höra djuren så jag ska dräpa skrika. Och människorna! Vet, jag har haft några barn instängda i min källare hela året och nu är jag beredd på att dräpa dem. Äntligen! Nu... Ska vi ut i vildmarken och kampa? Över natten. Och om vi ser några älg, då tar jag jäveln med händerna. Okej. Nu går vi ut här. Den stora läskiga skogen. Där finns massa läskiga ekorrar och skit. Hallå. Jag tror att jag kom bort mig. Jag vet inte vad jag är. Jag måste hitta tillbaka till civilisationen. Där börjar fan bli läskigt. Vet barn, jag kom bort mig och... Jag vet inte om jag kan överleva det här. Så kom ihåg, om någon hittar det här bandet... Göm alla vapen jag har i mitt rum. Dansken får inte hitta dem! Ja, vad har vi? Vildmarken. Hitåt. Fan, det är ännu mer hus här. Isen, ja. Tunisien. Vad fan är det här? Jävlar, det är en hand.
Jävlar, kolla. Jag är helt seriös. Kolla. Det är en handjävel. Fingrarna är frusna och allting. Helt jävla röd. Han är död. Den jäveln, vem var det? Ekorna. Ekorna försöker döda mig. Jag säger det bara. Ekorna är ute efter mig. Jag har nu hittat en hand från ett av deras offer. Men fy fan, varför håller jag igen? Usch! Äcklig, du höll i en hand. En avvuggen död hand. Som kan man leva ut där. Jag vet inte fan hur länge den är legat där. Men nu ska vi i alla fall ut på isen i alla fall. Vem sparkar här? Den är inte min i alla fall. Jag skiter i snoren. Hör ni barn? Jag har just stulit en spark. Vi är så badass. Nu åker vi! För fan! Nu åker vi! För fan! Jävla helvete fort vi går! Jävla spark, måste vara trasig. Jag försöker igen. Nu åker vi. Nej fan. Oj, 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 oj. Oj, oj, oj. Åh helvete, det här går undan barn. Läskigt. Läskigt, jag kommer man ramla igenom isen och skit. Jag känner en knakar under mig. Eller så kanske de giftiga. Fisken från Ryssland, han är efter mig. Han har alltid trackat ner mig på YouTube. Skriv taskiga kommentarer till Börje 66. Det är min YouTube. Och den här ryska fisken jäveln. Jävla Turkish House Mafia heter hans konto. Hans band. Med Alex. Åh, vad fint det. Kanske borde stanna här. Kanske kan hitta helg också. Jag har inga vapen, jag tar jäveln med händerna. Jag ska mulla ner den i snön. Den gula giftiga snön, bäverpisset. Kolla, där är den. Jag väntar på att vara is, det var ingen snö. Jag skiter i det, samma sak. Älgjäveln kanske gömmer sig här inne. För han inte vill att jag ska spara ner honom. Jag skiter den. Nu åker jag vidare. På min sparkjävel ut där på fjärden. Okej, nu åker vi. Fan, det här går inte att åka på. Den är trasig. Men det var någon ni ska göra det hemma. Då måste ni ta en spark som inte är trasig som den här jäveln. Det går inte ens att åka på, vad fan. Nu åker jag. Wee! Jaha, nu är jag här ute på isen, vad fan ska jag göra då? Ska jag drunkna eller? Jag har aldrig gjort det här förut. Jag har bara sett min pappa göra och han ramlade igenom och dog. Ja, det kan bero på att det var precis i slutet av vintern och det var 2 millimeter tjock is. Men kom ihåg barn, gå inte på isen för ni kan dö. Fattar ni det? Unga jävlar! Ja, ni fattar inte Stefan, ni är så jävla korkade. Jag tror inte ens på att ni kommer våga göra det här jävla betongbarn. Bara för ni växte upp i city medan jag är jävla bondlurk. Vet du, jag växte upp så här. Och ni kan inte döma mig för jag är en bonde. Döm inte för jag är lantis. Jag kanske har senaste iPhone 5 och skit. Men jag är fortfarande en lantis. Jag är i alla fall ingen betongbarn som du som kollar nu. Jävla äckel. Spyr på dig. Ja, ryska fisken är under isen, tror jag hörde honom. Ja, han är efter mig. Ryska fisken är under isen just nu. Han jagar mig. Åh, helvete, jag måste ta mig in. Eller ut, jag tar mig ut. Ja, det är en bättre idé, tror jag. Nu åker sparken ut istället. Okej, det här var lite läskigt. Jag åker åt andra hållet. Det ser tjockare ut där. Kom nu, barn. Spaghetti. Åh helvete, nu är det uppigt! Jag kommer dö! Jag kommer ramla igen! Hör ni det barn? Jag kommer dö nu! Kolla, det är bussligt! Det är på en spricka! En glaciär! Hjälp, jag kommer dö!
Spaghetti. Helvete, den knakade. Okej, nu måste jag in i foten för han. Jag dog nästan, barn. Försök inte det. Aj, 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 aj. Hjälp, hjälp, hjälp. Aj, aj, jag fastnade i parken. Hjälp mig. Wow. Jag skar mig på sparken. Jag är jävligt sugen på den här handen, den ser god ut. Jag var ute mot isen i 6 timmar, men jag filmade inte så mycket av det. Ryska fisken, han tog mig och tog mig till sin håla. Sen flydde jag upp igen och körde hem, som ni såg. Äckligt det här är, alltså. Jävla hand. Men jag svälte fan ihjäl här, så what the fuck ska jag göra, liksom? Jävlar. Okej. Alltså fan, smakar död! Likmaskar och skit! Dö för fan, din jävla äckliga hand! Tänk fan inte äta dig! Fuck heller! Är du äcklig eller? Jag tänker inte äta dig! Vänta. Ja, det är ju en hand, men it's something. Jag måste ju äta det. Och fy fan, jag åt det! Skitäckligt! Jag måste nog göra upp en eld. Jag kan använda tricket som jag sett på Pippi Långstrump. Ja, hon har alltid så fiffiga idéer och skit. Ja, Pippi Långstrump har jag sett det på. Hon är jävla Astrid Lindgren, hon kanske är smart. Man kanske egentligen gör så här. Jag ska testa det bara för Pippi kunde det. Hon lärde mig det från min barndom, barn. Barndom, det är en sån ni inte har, för ni sitter och kollar på trollbilder. Redigerade jävla bilder på trollface på YouTube. Det är såna jävla videos så här. Can you survive 10 minutes of trollface trolling in your face? Vad fan är det för någonting? Det är några sjuka skiten ni sitter och kollar på, barn. Men jag ska alla lära er hur man gör upp en eld här ute i vildmarken. Ja, oh. Jättehäftigt. Då måste vi rätta en pinne här. Pippi lärde mig det här skitet. Nu måste väl funka. Skit i den. Jag tar den här istället. Den här ser mycket bättre ut ändå. Hon snurrade den. Men jag ska testa en annan variant. Den heter Brandbergaren. Kolla. En gnista. Nej, för fan. Jag kunde ju. Jag kunde ju egentligen vara i Norrlandsberg. Istället är jag på en frusen liten sjö i skärgården. Men it's something, you know. Vad fan ska man göra nu då? Handen är slut och jag åt den, så jävla äcklig den var. Men vad ska man göra nu? Jag fryser som fan nu, barn. Kanske ska klättra upp i bergen nu. Bara ge mig hem kanske. Ja, det ska jag. Kolla barn. Jag klättrar. Det är någonting ni inte kan göra. Ni sitter bara och spelar på er små iPads och skit. Men ja, jag har ett riktigt liv. Inte en jävla plastliv. Jävla Apple har förstört världen. Jag skämtar bara, Apple stämmer inte. Och jag är hemma, kolla. Och jag var inte ens rädd enda gång.
Oj. Och sådär. Så där överlever man en natt ute i vildmarken på helt egen hand. Jag hoppas ni har lärt er någonting nu. Fortsätt kolla på den här underbara kanalen TV Daniel Films. Och glöm inte att subscriba nu, barn. Jätteviktigt att kolla, trycka på subscribe-knappen där uppe. Glöm inte det. Precis där, kanske lite åt höger. Jag vet inte fan var den sitter. Jag ser liksom inte själv just nu. Fattar ni? För jag har liksom varit utan YouTube i typ en dag. So what? It's something. You know. Fuck you alla.